I Allahs, bismillah ar-Rahman ar-Rahim, i Allahs, den nåderikes, den barmhärtiges namn. Lov och pris tillhör Allah, världarnas Herre, och med Allahs välsignelse vara över profeten Mohammed, hans släkt och följeslagare. Dagens khutba handlar om dagarna och åren som går och vad vi har gjort i vårt liv. Kära bröder och systrar, tiden går fort och vårt liv är i begränsat antal dagar. Ingen människa känner till vilken dag man kommer att dö. Vi ska därför skynda oss att göra goda handlingar och tävla med varandra om vem av oss som kan göra de mest goda handlingarna. Ingen människa vet heller vad framtiden bär, och vi känner inte det som är dolt för människor, men Allah är allvetandes. Allah säger i den heliga Koranen: och din Herre vet vad som gömmer sig i hjärtat, likväl det som det öppet tillkännager. Och ingenting av det som är dolt i himlen och på jorden saknas i Allahs öppna bok. Människor som inte tror spenderar sina dagar på ett sätt att de slösar med den dyrbara tiden som de har fått. De jagar njutningar i detta världsliga liv utan en enda tanke på belöning, att få ett evigt liv i paradiset eller på straff i elden. Denna människa spenderar sina dagar utan att tänka på att Allah ska belöna eller straffa honom för hans handlingar. Allah säger i den heliga Koranen: om någon enbart står efter det jordiska livets förgängliga goda, låter vi honom genast njuta av detta. Vi ger vad vi vill åt den vi vill, men därefter låter vi honom förhatlig och utstött brinna i helvetets ugn. De troende ska spendera sina dagar med vetskap om att allt vad människan gör av gott eller ont, så kommer Allah att belöna eller straffa för dessa handlingar. Och det är vi som har nytta av detta, medan Allah är sig själv nog. I detta världsliga liv måste människan utstå svårigheter, och vi måste slita för att få vår försörjning. I livet efter detta, de som belönas med paradiset kommer inte att behöva uppleva detta något mer. Där blir vi försörjda av Allah utan att vi måste slita. Detta är belöningen för vårt arbete på jorden. Kära bröder och systrar, vi ska veta att livet är kort. Vad är 60-70 år jämfört med det eviga livet efter döden? Går de ens att jämföras? När man är ung kan det kännas som att livet är långt. Men om man frågar någon som har blivit gammal kommer denna helt visst att svara att livet är kort. Ungdomar ska veta att döden tar fler unga människor än äldre, och att de som Allah låter bli gamla, de har förlorat sin ungdom och hälsa. De drabbas av nedgång, sjukdomar, och de försvagas. Vår älskade profet sallallahu alaihi wasallam sade: fem saker man ska ta vara på innan det tar slut. Sin ungdom innan man blir äldre. Att leva innan man dör. Rik eller spendera innan man blir fattig. God hälsa innan man blir sjuk. Och tiden innan man blir upptagen. Vår älskade profet sallallahu alaihi wasallam: ingen Jibril sa det till mig: lev så länge du vill, men du kommer att dö. Och älska vem du vill, men du kommer att skiljas från dem. Vi ska tänka på att de vi lever med, våra föräldrar, våra familj och vänner, hur de försvinner från oss en efter en, och att de går vidare till nästa liv. Deras familj, deras egendomar eller status kunde inte skydda dem mot döden när deras tid var inne. Allah säger i den heliga Koranen: vi har inte skänkt evigt liv till någon människa före dig, Mohammed. Om du måste dö, skulle det då få leva för evigt? Varje människa ska smaka döden, och vi prövar er genom de frestelser som följer med, såväl motgång som medgång, och ni ska föras tillbaka till oss. Lyckligast är den som tänker sig för innan han utför en handling. Att stanna upp och rannsaka sig själv och först försäkra sig om att denna handling för mig närmare Allah och den raka vägen.
Man ska försäkra sig om att det man tänker utföra är i enlighet med islam och profetens sunna, sallallahu alaihi wa sallam. Lyckligast är den som ransakar sig själv innan han själv blir ransakad. Allah säger i den hela Koranen: den dagen kommer ni att undergå ransakan och dom och dom, och ingenting som ni höll hemligt ska förbli dolt. Vädja till Allah att han ska belöna er för era goda handlingar. Då när vi gör en god sak för Allahs skull, så kan vi förvänta oss en riklig belöning. Belöning i detta liv eller i nästa liv. Men vet att få belöning i livet efter detta är bättre än att få något världsligt. Allah kommer endast belöna oss för vårt inre, det som finns i våra hjärtan och våra handlingar. Be Allah att skona alla våra bröder och systrar från fitna världen över, från förtryck och dödandet från svält och sjukdomar, orättvisor och fattigdom,